En blåsig oktoberdag åker jag in till Göteborg och stadsdelen Gårda och promenerar längs Mölndalsån och ser höstens sprakande färger. Intill ån byggs det så det knakar, den ena skrapan efter den andra. Så når jag fram till Nya Ullevi, där jag svänger vänster och börjar så sakteliga att promenera in mot hjärtat av Göteborg.